Hallo, meine lieben Zuschauer. Wir sind jetzt bei einem neuen Dingens hier. Wunderbar. Bei Squee spielt Schwedisch. Ja, bei Zeug. Da habe ich jetzt auch nur eins. Das heißt, ich habe es nur einmal durchgemacht. Bei den anderen habe ich ja meistens das zweimal durchgemacht. Oh, da zeigt es nicht mal so eine Frageding an, so ein Fragezeichen. Interessant. Ja, gut, machen wir es einfach mal durch. Das sind 8 Dinge. Oh, wir haben eigentlich hier. 4. Okay. Weiter. Weiter, weiter ins Verderben. Wir müssen leben, bis wir sterben. Are you coming this afternoon? Komme du. I. Eftermiddag. The horse comes in an hour. Das klingt komisch. Hästen kommen um ein Timme. It is raining today. Det regnar i dag. Do you have time? Har du tid? Det klingt komisch. We come tomorrow. Vi kommer i morgon. They go tonight. De åker ikväll. Det är natt. It is night. På eftermiddagen. In the afternoon. Jag sover i flera timmar. I sleep for several hours. Om en dag. In a day. Har du tid? Do you have time? Det är kväll. It is evening. Kommer du imorgon? Kommer du imorgon? Ich würde es mal zusammenschreiben, aber gut. Das Programm anscheinend nicht. Ich habe zu viel. So viel Hannibal letztes geguckt, ja, Wahnsinn. Und dann wie so Louis spricht, krass. Also, it is Monday today. Det är måndag idag. Måndag. Nätten är våra. The nights are ours. The newspaper comes on Mondays and Wednesdays. Tidningar kommer, på måndagar. Onsdagar. Do you see my calendar? Se du min kalender. I want it to be Friday today. Jag vill ha i dag. The day comes and goes. Dagarna kommer och går. Ich krieg Spam auf dem Handy. So, it is Wednesday today. Det är onsdag idag. Flera dagar. Several days. Det är tisdag idag. It is Tuesday today. Är det fredag idag? Is it Friday today? What is that? Det är onsdag idag. It is Wednesday today. Ser du min kalender? Do you see my calendar? Dagarna kommer och går. The days come and go. Also, ich find's gar nicht so schwer. Also, mit der Zeit geht eigentlich. Mit der Zeit geht das. Ja. Det är söndag imorgon. It is Sunday tomorrow. This year is the year of the dog. Das ist ein Satz gewesen, den ich nie zusammenbekommen habe. Das weiß ich. I år. Året. I år är det hundens år. What is her age? Vad är hennes ålder? Thursday comes before Friday. Torsdag kommer före fredag.
takes a week. Det tar en vecka. En vecka. His suit comes in a month. Hans kostym kommer om en månad. On Saturday is the weekend. Är det helg? Nej, är det. På lördag är det helg. Månaderna på året. The month of the year. Lördag kommer efter fredag. Saturday comes after Friday. Hans kostym kommer om en månad. His suit comes in a month. Torsdag är en dag i veckan. Thursday is a day of the week. Han skriver sin ålder. He writes his age. Det tar en vecka. It takes a week. This year is a... Dessa sätt spela. I år är... Det hundens år. Super. Und was macht man Internet? Es geht. Nächstes February, March and April. Februari. Februari. Mars. Mars. Och april. Why do you like June so much? Varför tycker du om det kan komma sig att varför tycker du om juni? Juni så mycket. Kan man alltså säga varför tycker du kan komma sig okej. A day in maj. En dag i maj. I eat dinner with him in January. Jag äter middag. With him in January. Med honom i januari. Januari. What is today's date? Vad är dagens datum? Mannen skriver datumet på brevet. Mannen skriver datumet på brevet. Så the man writes the date on the letter. January, February and March. Mars, april och maj. Mars, april and maj. Vilket datum är det idag? Which date is it today? Jag tycker inte om februari. I do not like February. April, maj och juni. April, maj and June. Januari är en månad på året. Vad är dagens datum? Which date is today? Oh, haben wir schon wieder eins fertig. Krass, geht ja flott. So, start. It rains a lot in November. Det regnar mycket i november. November är augusti en månad. Is august en månad? Vi äter sen oktober. Vi äter äpplen i oktober. July is a month of the year. Juli. Juli. Är en månad på året. In September I sing a lot. I september. Jag sjunger mycket. I september
sjunger jag mycket, okej. What is a workday? Vad är en vardag? Ah. Vardag? The work during weekends. De arbetar under oss. Nej. De arbetar på vardagar. Ja. December är en månad. December is a month. I september sjunger jag mycket. In September I sing a lot. Vad är en vardag? What is a birthday? Jag tycker om oktober. I like October. Det regnar mycket i november. It rains a lot in November. Maj, juni och juli. Maj, juni och juli. Det känns riktigt. Ja. In September I sing a lot. I september sjunger jag mycket. It's not high. The fall is your season. Hösten är din årstid. Several minutes, flera minuter. På sommaren äter vi jordgubbar. In summer, we eat strawberries. They eat a lot of fish in midsummer. De äter mycket fisk på midsommar. Midsommar. The spring comes after the winter. Våren kommer efter vintern. Do you have a minute? Har du en minut? Summer and spring are seasons. Summer. Now it's just summer. Och what's this then? Vår, alltså. Vår är årstider. Årstiden är vår, sommar, höst och vinter. The seasons are spring, summer, fall and winter. Vi simmar på somrarna. Vi swim in the summer. Det tar en minut. It takes a minute. Flera minuter. Several minutes. Vintern kommer. Vintern kommer. Midsommar är i juni. Also mit sowas komme ich schon besser zurecht. Fühle mich fast schon wie ein Profi. Många århundraden. Several centuries. Ja, und schon kommt wieder so ein Wort. Century habe ich auch nie wirklich genannt. I was born in June. Ja, föd. Das föd. In June. Ja, das würde ich sagen. A century. Ett århundrade. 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 One moment, ett ögonblick. Ögonblick. We are eating in a while. Vi äter. Om ett ögonblick. Om en stund, ach scheiße. En ögonblick. Statt är just inte äta. Na, kacka. Minutes and seconds. Minuter. Sekunder. En sekund. One second. 40 decades, ja, det är också en total doof. I årtionden. Under perioden januari till mars. Det är schon wieder sowas, wo ich sage, boah, da bin ich jetzt nicht so gut in dem Dingens hier. Aber den Rest von Zeit geht eigentlich under perioden januari till mars. During the period. January to March. Det tar ett årtionde.
För ögonblicket arbetar jag. At the moment I am working. Det tar flera sekunder. It takes several seconds. Ett århundrade. A century. We are eating in the wild. Vi. Me on you too. Äter om en stund. Fand ich so lustig, wie ich meine Satz gehört habe, so ja, so quasi, ja, es ist Essen, wann kommst du? Also, ja, in Stund, in so einer Stunde. Es ist einfach nur Spaß, aber weil ich schon wusste, was es heißt. Und so, ja, ja, eine Stunde, aber weißt du, dass es jetzt eine Stunde dauert, so ungefähr. Fand ich lustig. So, nächstes und letztes. So, they are coming in 15 minutes. De kommer. Kom om en kvart. Until you find it. Till du hittar den. Your generation has black clothes. Din generation, har svarta kläder. Ja. Your February is wearing black clothes. Dein Februar trägt schwarze Kleider, ne? Ja. Deine Stunde trägt schwarze Kleider. Nein. It takes generations. Det tar generationer. Generationer. Ja, ich weiß. He cries after the party. Han gråter efter festen. Det tar ett dygn. It takes 24 hours. Ja, ich weiß das, weil ich hatte es auch immer falsch, dass man so, hä, was ist das denn? Ah ja, 24 Stunden. Det tar ett halvår. It takes half a year. I am not swimming until Tuesday. Jag ser mig inte föran på tisdag. Jag vet dessa. Jag gråter tills du leker med mig. Ja, I cry until you play with me. Ich weine bis du mit mir spielst. Det tar generationer. It takes generations. Din generation har svarta kläder. Your generation has. Han gråter efter festen. He cries after the party. Frag mig om det hörde att telefongräckling. Jag hasse klingande telefoner. De kommer om en kvart. Ja, de kommer om en kvart. They are coming in 15 minutes. Super. Wir das auch fertig. Und wir haben wieder etwas gelernt. Juhu! So.